Hejsan, hejsan. Välkomna till en så snabb som möjligt förklaring av första arvsgruppen i arvsordningen. Det handlar alltså om vem som då har rätt att ta arv. Och vi befinner oss i en lag som heter ärvdabalk och vi befinner oss i andra kapitlet i ärvdabalk. Det heter om skyldemans arvsrätt. Men det betyder arvsordningen kan vi säga. Så vi lär oss helt enkelt att arvsordningen den har vi i andra kapitlet i ärvdabalk. Första gruppen har vi väldigt logiskt i första paragrafen. Och i första gruppen så har vi de som kallas bröstarvingar. Det är rakt nedstigande led ifrån den avlidne. Det vill säga barn, barnbarn och barnbarns barn och så vidare. De tar lika lott. Så att har man två barn så delar de på hela kvarlåtenskapen i lika stora delar. Om det inte finns testament och grejer som säger något annat. Om det inte finns någon efterlevande make, det kommer vi också till senare. Vi ska också lära oss här att om man har barnbarn så ärver de bara om deras föräldrar, det vill säga den avlidnes barn som i sin tur har fått barn, då är de ju barnbarn till den avlidne. Om det barnet som har fått de här barnen är avlidet redan när då pappan som vi tittar på här eller mamman avlider, ja då ärver barnbarnen. Jag ska rita så att ni förstår. Oj, det blev ju tokigt. Så gör vi. Vi scrollar ner lite här så ska jag rita nu för er. Vi börjar med att vi har en avliden person. Vi, i vårt exempel här så låtsas vi att den personen har två barn. Det blir något slags, ja, ganska fult, men ändå någon form av släktträdsvariant det här. Två barn. Och den avlidne är död, såklart. Vi kan tänka oss lite här att vi sätter in lite siffror på hur stor kvarlåtenskapen är. Kvarlåtenskap som man säger är den egendom som den avlidne hade och som ska fördelas via arv. Vi tar för enkelhetens skull och säger att den avlidne i det här fallet har 200 000 när den dör. Då ska vi också se här att barn tagar lika lott som vi har sagt. Det vill säga 100 000 var. Och det här förutsätter att det inte finns något testament eller någon efterlevande make eller så. Hur var det då med, ja just det, vi ska skriva en annan sak här förresten. Här har vi grupp 1, det har vi sagt. Och vi har någonting som heter rum 1. Varje grupp är indelad i olika rum. I det här fallet så är barnen i första rummet i första arvsgruppen. Om vi tänker oss att det här barnet har i sin tur fått två barn, som då i förhållande till den avlidne blir barnbarn. Och sen, då tänker vi att om det här barnet lever, ja då ärver inte barnbarnen. För barnen finns i första rummet. Och man går dit först och tittar ifall det finns någon där så. Men skulle det vara så här att det här barnet redan är dött när den här personen avlider, ja då aktualiseras barnbarnens arvsrätt. Barnbarnen, de har vi då i det som heter grupp 1, fast rum 2. Och de ärver genom istadarätt. Som betyder typ istället för. Så de här, de ärver istället för den. Istadarätt. Men vi kan tänka istället för. Och så är det i arvsordningens olika grupper att ska ett senare rum ärva efter ett tidigare rum så gör de det genom istadarätten. Nu blev det sådana här pilar igen. Hur blir det då? Ska jag försöka
pussla in oss här så att vi ser så bra som möjligt. Där kanske. Jo, men de tar då lika lott av sin avlidne förälders del. Det vill säga, i det här fallet så tar vi och delar på 100 000. Alltså 50 000 var. Så. Det var första arvsgruppen. Hoppas att det var till hjälp.